Vilka gränsdragningar finns det kring att använda sociala medier på arbetstid? Vilka ska göra det och så vidare? Det var en diskussionsfråga också. Vi ska komma in på det lite mer i detalj sen, men återigen, det här har att göra med, det är ni som leder för era arbetet på era arbetsplatser. Om ni bestämmer att medarbetarna får använda sociala medier på arbetstid, om ni bestämmer att en medarbetare eller ni själva ska använda sociala medier som en del av tjänsteutövning, då har ni bestämt att de får göra det och att ni ska göra det. Så det är inte konstigt än så. Alltså ni bestämmer arbetsinnehållet och så att det har inte att göra med just den här kommunikationsformen, utan om ni bedömer att man får använda sociala medier, att man bör göra det som en del av arbetet, då är det en del av arbetsinnehållet och då är det okej. Okay. Är det inte det, då är det inte okej. Okay. Men det är inte en fråga för just teknologins sociala medier, utan det är en fråga vad gäller arbetsinnehåll. Personalpolitik och slutändan kanske arbetsrätt.